Hej och välkommen till geobloggen. Nu är det dags för dag 2 här på Åland. Och vi kommer besöka lite historiska platser. Det blir ett gammalt slott. Och sen en gammal fort från 1800-talet. Så titta vidare och följ med oss. Nu är vi framme vid Kastelholms slott. Ålands äldsta medeltida borg. Och här ska vi hitta den Kerströk här i sen. Tror vi hittar den då? Ja, jag tror det. Ja, det tror jag vi gör. Här var den. Haha. En TB om du vill ha. Du har ju precis blivit av med dina så kanske vill ha Vi någon. fyller på. Vad finns det i den då? En tjur. Och en TV. Yay! Den får följa med. Se vart den ska någonstans. Om jag inte dumpar den kanske den följer med tillbaka till Sverige. Den mest kända personen som bodde på det här slottet och höll till här var Gustav Vasa. Och ni som har sett videon när vi var från Mora vet ju att han gick i mål där i Mora, så att han har ju följt med 2 av mina videos här nu. Vi ska gå vidare upp bort här till ett friluftsmuseum där borta. Det står utanför ett fängelse här som uppfördes 1784. Det svarar på ett laddsteg. Var det? Den är indelad i en bostadsdel för vaktpersonal med familjer och ett fängelsedel med 3 ursprungliga och 2 senare tillbyggda rum. Jag vill se om jag hittar svaret här. Det var rätt. Ska vi ta reda på svaret på när de här husen byggdes. Frågan är bara vart det står någonstans. Här borta en skylt. Vill du rida på hästen? Hoppa upp på den där. Svår fråga. Det var otydligt. Kanske står här borta. Det står en skylt på alla hus. Om du tittar upp vid ett annat hus ser du en vimpel med ett årtal som troligen anger husets byggår. Jag tänker att det är det här huset det sitter Där. Det var rätt. Vi går in och tittar. Fähuset. Vi går vidare in i oxstallet som användes innan hästarna tog över. Det användes av oxen som dragdjur innan jordbruket. Själva oxstallet är inrymt i byggnadens norra ände medan söndra används som lada. Under takfoten på framsidan förvaras brandhaken. Här finns både en traditionell och ett labbsteg. Så ska jag lösa labbsteget. Men jag hittar inte det jag ska ha. Hittar du något? Det finns inte ett enda årtal där så jag vet inte. På västra sidan av foten. Västra. Foten alltså. Här. Det brukar inte vara så här svårt att hitta ett labbsteg.
Här har du traditionella innan det kommer en massa folk. En D3, smål. Objekt 13, det stod 13 på en skylt. Ja, det gjorde det. Terrängen är 1,5. Behöver inte flytta på något för att hitta den. Ja, det finns ju massor att gömma på här, men jag är lite för kort. Ja, men du tror inte att den är under då? Upp under då? Ja, eller vad var det helt på den? Du behöver inte flytta på något. Det där är en brandlarmapparat, den ska inte röra. Känns som det blir regn snart. Ja. Det är en speciell lösning på det, så att Ja, det där anat. bakom ryggen på dig är en pinne instucken i väggen lite för högt upp. En pinne inte finns inte här. Jag tror jag hittat ett årtal, jag ska prova det. Jag har ingen täckning, men jag tror att jag har rätt. Ja. Säger du så? Yes. Den klarar vi, väderkvarnen. Men nu den här Ja, traditionella. då är det den här. Jag går in och letar här. Alltså den är ju smål som sagt. Den ligger i en plastpåse liksom. Tror du det? Den måste ju stå uppe i någonstans. No need to look on the rocks. Understor. Understor. Understor är ju... Nej, väderkvarnen är stor. Ja, vad är in under? Ja, den där bilden du har där med loggboken. Det är ju på den här stenen. Ja, det tror Då jag. måste det ju vara här i närheten. Ja, det är klart det är. Och Och det är uppe i Och vad skönt någonstans. det var med regn. Ja, men jag går in och kollar här igen. Det måste ju vara liksom upp någonstans. Här är ju någonstans. Där, vad är det där då? Här är ju något. Det sitter fast. Ja, man ska skruva den. Åh, skönt med regn. Jag är genomsvett. Åh. Återställd. Vad skönt det är med regn. Vi hittar den. Ja, det satt långt. Åh. Jag bara ut. Fin utsikt. Gustav Vasas tredje hustru, Kristina, vistades som enkedrottning i slutet på 1500-talet långa tider på Kastelholms slott. Det sägs att hon lämnade efter en silverskatt som hon fortfarande letar efter som spöke. Vi ska däremot gå och leta efter en geocache. Kanske är det Kristinas skatt. Jag är sugen på ett bad. Kanske. Då måste det vara upp. Den är inte snösäker. Ja, det. Måste vänta ut 2 mumlare som är bakom ryggen på mig. Jag fota lite här. Ja, vi kan fota med här. Jag fin lilla. Ja. Den typ här. Det är typ här. Upp under. Guld, silvermynt. Oh shit. It's a treasure. Det var massa mynt. Drottning Kristinas skatt. Där är ju. Där var ju hennes skatt. Mm. Ska jag gå upp till henne på slottet och säga att den är här? Jag tycker det. Slipper hon ju spöka. Det måste vara jobbigt. Då kan hon gå vidare i livet. Var vaken varje natt. Ja, jag tycker det. Nej. Vi gömmer den här så har hon någonting att leta efter imorgon också.
Nu har vi kommit fram till Notvikstornet. Det byggdes för att försvara mot fientliga fartyg som försökte nå Domarsund norrifrån. Bland annat så invaderade ryska styrkor Åland i februari 1809. Redan då hade även svenska trupper bränt ner många byar i skärgården av rädsla för invasion. Detta förhindrade inte att ryska trupper bland annat bestående av kosaker stormade över isen för att införliva Åland som den västligaste delen i ryska imperiet. Så startade den 45 år långa perioden då Domarsund skulle komma att utgöra centrum för Åland. Här ska vi logga en traditionell och en virtuell. Man ska ta kort på sig själv med de där två kanonerna i bild. Smila. Vilken kanonbild det här blev. Haha. Vi går vidare mot traditionella cashen. Här är 1 meter. Har vi någon ledtråd? Ja, den är ju börjar sig ner så. Vid den här vackra borgen från 1800-talet tackar jag dig för att du har tittat på den här videon. Jag ska sätta mig en stund och blicka ut över viken här nu och njuta bara. Så prenumerera gärna på kanalen, dela och gilla så hörs vi snart igen. Hej då!